upprörd över all den vänlighet som i så rikt mått vederfarits mig, uttalar jag till hela mitt svenska folk ett hjärtevarmt tack. Under min långa levnad har jag erhållit så många bevis på tillgivenhet och förtroende, vilket underlättat mitt arbete för vårt älskade fosterlands lycka och välgång. Med Guds hjälp hoppas jag att vi skulle gå en lyckligare och ljusare framtid till mötes. Och må vi alla gemensamt arbeta på att uppnå detta mål, Sveriges välgång. Gud välsigne er alla.